Den 16 september är det final av Årets Kock 2021 på Annexet i Stockholm. Och de som kommer leda finalen i år är ju underbara Thea Malmegård och Tarik Taylor. Och just Tarik Taylor har jag förmånen att ha med mig idag i Årets Kock Talks. Vi kommer säkert prata lite om finalen, men fokus kommer att vara att prata om de svenska råvarorna. Där vi ju nu är inne i den bästa perioden för just det. Välkomna! Hej och välkommen till Årets Kock Talks, Tarik Taylor. Tack så mycket. Du, om vi börjar med att prata om vem du är. Du har ju många strängar på din lyra. Du är kock och du är krögare och sommarpratare, entreprenör. Och jag tycker du har ju också varit väldigt mycket branschföreträdare senaste tiden under pandemin. Ja, men det blev lite så i krisens tecken. Ja. Så blev det att någon fick ju ta den där facklan och springa lite grann, kände jag. Det var inte så att inte andra gjorde det. Det var ju många som skrek. Men har man fått en liten plats i det offentliga rummet så är det lättare att få rösten hörd. Mm. Så det var väl det jag försökte göra helt enkelt. Mm. Och nu ska vi ha ytterligare då en sträng på den här lyran. För att den 16 september så ledde du tillsammans med Thea finalen av Årets Kock. Mm. För andra året i rad. Yes. Vi släppte ju en finaluppgift här precis innan sommaren och det är ju egentligen det vi ska prata om nu. Inte bara finaluppgiften men de svenska råvarorna ska vi prata om idag. Och den första uppgiften var ju att göra en huvudrätt på gul lök. Mm. Vad är din relation till gul lök? Ja, relation till den gula löken. Alltså, löken har ju länge varit man kan säga, den basråvara som man alltid har haft med i mat. Den skapar djup, den skapar kropp. Det är en av de sötaste råvarorna som vi har. Mm. Det är ju mer socker i lök än vad det är i sockerbeta. Mm. Hade man kunnat utvinna sockret utan smaken så hade vi gjort socker av lök istället. Mm. Så att det är en spännande råvara. Det är också en råvara som, om man inte behandlar den rätt, kan ge lite uppkomst till lite problem. Så när jag tänker lök som huvudråvara så tänker jag, oops, det här kan bli spännande. Spännande för juryn. Det kan bli spännande för alla. Men det är en fantastiskt fin råvara. Mm. Jag tror faktiskt att medvetenheten kring lök och olika sorters lök har vuxit med hur man använder dem. Mm. Tidigare var det ju enbart rödlök som kunde vara rått och hackat och strösslat lite grann någonstans. Men det finns ju en uppsjö av olika sorters lök. Så att den är alltid med. Mm. Den är väl lika närvarande i mat som salt är vid det här laget. Mm. Men det är ju sällan man plockar ut den som en enskild råvara och belyser den och highlightar den. Mm. Så att kul och bra. Mm. Mm. Gott initiativ, jag gillar detta. Härligt. Och vi går ju in i en period nu där just svenska råvaror är som allra bäst. Från din sida och ditt perspektiv, vad är huvudargumenten just till att man ska välja de svenska råvarorna? Oj, det är många. Mm. Jag har sagt länge i vår restaurang åtminstone att vi gräver lokalt och kryddar med världen. Mm. Och i det så tycker jag att det ligger ganska mycket. Att gräva lokalt för mig innebär att utforska. Mm. Att se vad min omgivning har att erbjuda. Mm. Att använda svenska råvaror är inte bara att använda svenska råvaror. Mm. Det är att stötta de som sysslar med matförsörjning i Sverige. Mm. Det är att ge bönderna det underlag de behöver. Det är att belysa de gårdar som försöker. Mm. Det är att ta reda på säsonger och hur de fungerar. Mm. Det är så otroligt mycket i det och det är också att skapa, tycker jag, en form av identitet. Mm. Gastronomisk identitet är någonting som jag har tjafsat om ett tag. Men det kommer utifrån det att man känner till vad som finns i ens omgivning. Mm. Ett bra exempel för att försöka att ge någon sorts bild av vad jag menar med det är, låt säga att vi åker till Italien. Mm. Vi kommer ut på landsbygden. Mm. För det är oftast där man upplever de här bitarna. Man frågar lokalbefolkningen vad ska jag äta och de går ju loss och tar du ska prova det här och det här och det här, och det här. Men åker inte till grannbyn för de vet inte hur man behandlar den här och den här och den här utan ät här. Ja. Det kommer utav att man vet vad man har. Mm. Att man är stolt över det som finns nära. Så att handla svenskt, det är en grundförutsättning för att skapa allt det där, tycker jag. Men hur har vi hamnat där då, tänker jag? Alltså att vi avsaknaden av stoltheten kring den lokala produkten? Men jag tror inte att vi har en avsaknad av stolthet, för när vi tar fram dem så är vi stolta. Mm. Jag tror vi däremot har haft en för industrialiserad syn på vad mat är. Mm. Och då tänker jag ur ett konsumentperspektiv och när man tittar i dagligvaruhandeln. För det är ju där man möter det som konsument. Mm.
att det har varit stor vikt vid stor skörd, billig produkt och den ska finnas tillgänglig hela året. Och när man går ifrån det och börjar titta på vad har vi istället som är här, vilka perioder, så är det en helt annan bild som målas upp. Jag hoppas och tror att vid de senaste 10 åren och framåt kommer liksom gå in i ett lite större paradigmskifte när det gäller just tankesättet kring vilka råvaror som ska figurera i våra butiker och varför. Där vi lägger mycket, mycket större vikt vid att veta att det här kommer nära, det här är i säsong, det är detta vi väljer att lyfta fram. Så när det kommer fram, då tror jag också att den här stoltheten som man kanske säger att man inte riktigt har, att den kanske lyser än starkare. Du nämnde det här i framtiden, finns det någon specifik råvara som du skulle vilja se? En svensk råvara som kanske inte finns så mycket av idag, men som vi borde kunna producera mer av? Ja, men jag tror jag skulle vilja se större variation utav vissa bitar. Till exempel? Ja, men man skulle kunna säga att går man ut i handeln och tittar och letar efter potatis så hittar man fast och mjölig. Ja. Det är 4000 sorter. Det finns ju otroligt mycket råvaror som har sållats bort på grund av att de ger antingen inte tillräckligt stor skörd eller att de är känsliga att hantera. Äpplen är ett lysande exempel också. Det finns så många äpplen som smakar fantastiskt gott, men de är känsliga. När man plockar dem behöver man hantera dem som små barn. Men varför inte? Det här är ju sånt som man vill komma ut och säga bara, åh herregud, här är 14 sorters äpplen. Hur smakar de olika bitarna? Och lägga större vikt vid smak och unikitet än att ge en enorm avkastning och en standardisering. Det önskar jag att se. Du pratade tidigare om din restaurang och hur ni jobbar med svenska råvaror där och krydda med världen, gräva lokalt och krydda med världen. Precis. Märker du stor skillnad hos gästerna? Det vill säga, finns det en ökad efterfrågan när du lyfter upp dina svenska, eller de svenska råvarorna och de lokala råvarorna? Det växer en enorm uppmärksamhet och nyfikenhet kring det. Vi har 1,5 hektar mark som vi kan använda och odla till vår restaurang, och när vi nämner det så blir det direkt en mycket större fokus på, oh vad spännande, det här, nu, helt plötsligt så var det inte längre en morot. Det blev någonting mycket, mycket mer, det är en berättelse bakom det. Det finns ett enormt intresse över detta. Man behöver bli exponerad för det. När man pratar om någonting mycket och man belyser det med den passion och känsla som man har, så väcker man också intresset för det. Det är så tydligt. Vi har ju gått igenom många trender matmässigt. Sagt, ett tag så var det ju franskt som gällde. Sen var det italienskt som gällde. Och sen blev det asiatiskt som gällde. Och när vi talar passionerat om någonting, då riktas fokus dit. Så när vi talar passionerat om lokalt och svenskt och det som finns nära, då växer också intresset för det. Jag tror allt vi behöver göra, det är egentligen bara att upptäcka, prata, älska det och sen så bara leverera det. För då kommer intresset att väckas. Handlaren är ju inte dummare än att han säger att oj, den här kunden eftersöker det. Då säger jag till att det finns här. Det är inte svårare än så. Det finns ju också olika ursprungsmärkningar. Du har själv valt till exempel från Sverigemärkningen för dina färdigrätter. Märker du att det är en USP så att säga gentemot konsument, att det driver förändringen framåt? Absolut. Vi producerar ju en färdig rätt och vi är ensamma om Sverigemärkningen. Och det innebär att när man ser den här förpackningen så förstår man också att detta är inte någonting som är producerat för att det ska vara billigt att stoppa ner i förpackningen, utan det finns omtanke kring det. Och när man vågar sätta en standard och märker det, så skapar man också en igenkänningsfaktor och en unikitet i det. Det blir en trygghet för konsumenten. Jag litar på någonting där jag vet att det här är nära. För är det nära så finns det möjlighet att kontrollera. Och finns den möjligheten, då kan man också säkra upp att den innehåller precis det som man önskar att den ska göra. Så jag tycker de här märkningarna är bra, för de är vägledande, de är tydliga. Och det är lätt att förstå vad de innebär. Är man intresserad av vad en märkning i Sverige eller från Sverige eller äkta vara eller vad det nu är för någonting krav, så är det lätt att gå in på hemsidorna och bara läsa på. Och veta att det finns faktiskt en kontroll som är rigorös runt omkring det.
nu pratar vi också om intresset att skapa intresset hos gästerna på restaurang, men vi vet ju också att i branschens, eller stora delar av branschen jobbar ju också hårt med, eller kämpar med lönsamheten. För vissa av de här lokala råvarorna kanske inte heller är de billigaste råvarorna jämfört med många andra. Hur ska man tänka där för då de krögare som kämpar just med lönsamheten? Jag tror att många gånger så sitter lönsamheten kanske inte nödvändigtvis i löken, moroten och potatisen. Nej. Och tittar man på svenska råvaror, så svenska råvaror i säsong är sällan eller aldrig dyrare än importerad råvaror. Mm. Det är ju just det där i säsong. Mm. Det är när vi börjar sätta statiska menyer som säger att vi måste ha denna råvara alltid tillgänglig, den styckningsdetaljen alltid tillgänglig. Det är då man är tvingad att sträcka sig utanför gränserna. Och då sticker också råvarukostnaderna på det här sättet till höger och vänster. Jag är fullt medveten om att det är många restauranger som jobbar med statiska menyer. Och där har man alltid en utmaning. Mm. Det kommer man inte ifrån. Mm. Jag tycker också att branschen som sådan behöver också få ett litet hjälp från, från politikers håll. Mm. Jag tycker för det första att momsen börjar sänkas. Mm. Och det har jag tyckt mycket, mycket, mycket länge. Ska vi vara en nation som ska kunna attrahera turism och så vidare och hitta lönsamhet i den här branschen, så är matmomsen alldeles för hög. Mm. Den ska ju bara halveras. Mm. Det ska ju vara turistmoms på rubbet. Mm. Så vi behöver ha andra förutsättningar. Och det har ju, den här pandemin har ju verkligen visat hur känslig branschen är. Mm. Så otroligt många som har gått i konkurs och som har kämpat. Och så många som har lämnat branschen också. Och ska vi ha fart i detta här och se till att vi kan få upp lönsamhet, då måste det till politiska åtgärder för att vi ska kunna hamna rätt i det. Det är en grundförutsättning. Om man går tillbaka till råvaran och livsmedelsproduktionen i lite större perspektivet, så var en artikel i Dagens Industri nyligen som handlar just om svensk livsmedelsproduktion och export av svensk livsmedelsproduktion. Ja. Där man då menar att vi ligger ju ganska långt efter övriga europeiska länder. Mm. Ser du någonting där som bör göras? Utomlands, när man pratar om Sverige, så pratar man fortfarande om de traditionella bitarna. Mm. Det är fortfarande gravad lax och köttbullar som man plockar fram som exempel på svensk mat. Däremot sker det mycket innovation i Sverige. Mm. Vi är duktiga på innovation. Det finns ju olika företag som plockar fram nya, ska man säga, icke-animaliskt baserade mejeriersättningsprodukter och liknande och så vidare. Och innovation har alltid varit en stor del av den svenska kompetensen. Och den kommer nog fortsätta att utvecklas. Eskil Erlandsson sa att Sverige ska bli en ledande nation i världen när det gäller gastronomi och mat. Och det uttalandet fick ju mig att hoppa i taket av glädje och lycka. Tills jag förstod att det gick ut på att vi skulle exportera mer köttbullar och lax. Och då tänkte jag så här att om man ska bli en ledande nation där det finns en efterfrågan på detta här, då måste man först bygga den inhemska förståelsen för vad det är. Bygg stoltheten kring gastronomin. Utan stoltheten i Italien, nu går jag tillbaka till det för jag tycker det är ett bra exempel. För den italienska kulturen så kanske pasta inte hade varit en exportprodukt. Nej. Man behöver få den här bilden av det där, så att säga att det där vill jag uppleva. Mm. Det är det jag vill komma åt. Mm. Då kan man paketera det. Mm. Det har vi i Sverige varit lite fyrkantiga på att göra. Mm. Jag tycker det ligger mycket i det där. I Sverige så är vi väldigt försiktiga med att gå ut och säga att vi är bäst. Mm. Det är nästan en... Får man inte göra? Nej, det får man inte göra. Men det behöver man göra. Mm. Man behöver säga... Fy fasiken vad vi är bra. Mm. Vilken fantastisk plats vi har att bo på. Vilka otroliga produkter. Mm. Och så rama in det i all den där, inte att sätta sig på en piedestal och säga att alla andra är dåliga, men gud vad detta är bra. Älskade, på riktigt älskade. Mm. När vi gör det där så får vi, då förmedlar vi också en romantisk bild av vad det är. Mm. Den köper man. Mm. Alltså när jag åker till Italien så åker ju inte jag för att gå på de smutsiga gatorna. Vi städar våra gator mycket bättre. Mm. Jag åker ju dit för romantiken. Det är ju den jag vill uppleva. Mm. Och utöver fantastiska råvaror så har vi också fantastiska kockar. Det har vi. Och de träffar vi ju den 16 september, final på Annexet. Mm. Se fram emot att se dig där, att leda finalen. Och jag vill avsluta med att tacka dig för att du kom till Årets Kock Talks och prata med oss. Tack så mycket. Tack.